då gör vi en större sats. Ja, men maskinen kan ju bara göra 5 liter åt gången. Alltså, jag ska försöka fundera ut någonting. Ja, så du ska segla midsommarpokalen du. På en 12 med en massa överklasskärgar. Ja, det är att jag har kommit också. Ska du säga. Hon tror att det är Bert Karlsson.